Hej, jag är Karla och jag jobbar som barnskötare. Jag jobbar som barnskötare eftersom jag älskar barn och det är bra jobb att ha vid sidan om studier. Och just för Seura började jag jobba eftersom mina kompisar rekommenderade det och tyckte det var superbra, så därför är jag nu här. Vi har olika slags barn här på dagiset, men oftast så är de nog superpositiva och energiska. Vår dag här på daghemmet börjar med att vi tar emot barnen på morgonen. Efter det går vi sen på morgonmål och äta. Efter morgonmålet så går vi ut och leka och sen kommer vi in lite senare. Efter det har vi lunch och efter lunchen byter vi blöja och efter blöjbyte så går vi och sova. Och sen efter vilan så har vi ännu mellanmål och sen går vi ut och leka och sen hämtar föräldrarna barnen. Det här jobbet passar för sådana som är varmhjärtade och älskar att vara med barn. Här på jobbplatsen har vi superbra gemenskap. Jag har mötts jättepositivt och trivs superbra här. Vi har också på fritiden ibland olika evenemang som man kan gå på och det är jätteroligt. Seura ger mig säkerhet i jobbet eftersom de har flexibla arbetsturer och det finns mycket jobb att välja mellan.